kanske har dokument där du copy-pastar in samma information på många olika ställen. Om du vill automatisera det här så kan du använda funktionen utskick. Börja med att kolla vilka olika fält som finns i ditt dokument. Här har vi telefonnummer, e-postadresser, snabbmeddelande konton, önskad anställning och så vidare. Då skapar du ett Excel-dokument och på första raden sätter du in de här rubrikerna. Och från och med andra raden börjar du då fylla i informationen. Spara det. Och oftast kommer det att sparas i mina dokument, My Data Sources. Därefter går du till Word och utskick. Välj mottagare. Använd en befintlig lista och öppna den. Därefter kan vi ta bort anvisningarna och välja infoga kopplingsinstruktion, förnamn, efternamn. Och så här. Nu kan vi förhandsgranska resultatet och har vi flera elever så kan vi bläddra på det här viset. Det här kan du printa ut, men vill du ha det som ett separat dokument så går jag till slut för och koppla, redigera enskilda dokument. Och så väljer jag den första eleven i Excel-dokumentet. Och nu fick jag ett dokument som jag får skicka som sådant.